I veckans avsnitt av Source Tennismagasin gästas vi av Stockholm Opens turneringsdirektör Simon Aspelin och Jonathan Brida. Det blir såklart en hel del snack kring kommande Stockholm Open och vilken spelare som blir turneringens tredje och sista wildcard. Vi pratar också om Jonathan Bridas DC-bragd i Schweiz och listar i vanlig ordning veckans mest obskyra som skämt ut sig rejält. Häng med oss, nu kör vi! Välkomna ska vara till ett nytt avsnitt av Source-programmet där vi diskuterar tennis. Och idag kör vi en Stockholm Open special. Stockholm Open är bara en vecka bort och först och främst vill jag hälsa Jakob välkommen. Hur är läget med dig? Jo, kul att komma till Stockholm och se lite civilisation. Det är inte så mycket människor på gatan ute i Kalmar, så det är gött att se lite folk här uppe. Så det är spännande. Okej, nyklippt igen ser jag här. Måste bara ta fram det. Inte riktigt lika nöjd som jag var förra gången. Jag bytte frisör den gången, men får byta tillbaka nästa gång igen, tänker jag. Nej, det är bra. Jonathan Brida, välkommen till Source. Tack så mycket. Hur är läget med dig? Jo, det är bra, tack. Du har spelat lite tennis här på hemmaplan, lite futures. Stockholm Open kanske blir lite lir om du skulle få ett tredje wildcard. Det återkommer lite senare. Hur? Ska du summera dina veckor här i Sverige först och främst? Nej, det blev några matcher. En andra runda torsk mot Marcus och så en semifinal torsk mot Salminen. Det var ju, kunde gått lite bättre första veckan kanske. Om man kollar på vilken runda jag förlorade. Sen förlorade mot han som vann hela. Men det var väl helt okej ändå. 7-5 i tredje. Sen andra veckan var väl bättre resultatmässigt, kanske inte spelmässigt egentligen, men ja. Kul att du är här och sist men inte minst Simon Aspelin, välkommen till Source. Tack så mycket. Turneringsdirektör i Stockholm Open, det är väl din rätta titel? Det stämmer, absolut. Det är en titel, sen kan man turneringsledare, man kan säga att jag är sportsligt ansvarig för evenemanget. Försöker få hit, sätta ihop ett så bra startfält som möjligt. Så att det är kul. Tävlingen är bara en vecka bort. Ja. Hur mycket är att göra så här dagen innan? Ja, det, igång? Jo, men det är väldigt mycket att göra. Det är ett evenemang som innehåller så mycket. Vi har många sponsorer och det är komma på plats med alla små detaljer för deras aktiviteter, hur de ska synas och vad de ska göra. Det är ju verkligen det är också ett stort kundevenemang, så att våra sponsorer bjuder ju väldigt, väldigt mycket kunder, så att det är, alla detaljer måste sitta och så jag och mina kollegor, vi jobbar ju mycket då inför evenemanget med alla våra sponsorer, så då blir det såklart det väldigt mycket detaljer ända in i mål. Och sen är det ju som att gå in och spela en match när väl tävlingen börjar på söndag. Där allting ska flyta på så nära perfekt som möjligt varje dag. Kul. Och vi kommer att prata en hel del om Stockholm Open. Vi ska vidare strax i programmet. Men vi ska snacka lite om och din Davis Cup-bedrift, Jonathan, jag tror vi har en video där du står i matchbollen mot Sandro Errat, var det va, i Schweiz. Vi ska kolla. Bra tryck där från svenska klacken. När du kikar på de här bilderna så här efterhand,
Vad tänker du? Hur går känslorna? Nej, men jag kommer väl ihåg det mesta där. Det var riktigt kul alltså. Det var bara grymt kul. Och ryktas att du blev lite igenkänd på stan, va? Läste någon artikel? Nej. Hur mycket stämmer det? Egentligen inte. Alltså. Jag hoppades på att det skulle vara mycket mer, men tyvärr inte än. Var det musiken då? Nej. Men det var väl någon så här... Jag satt på... Jag hade käkat lite lunch med en kompis och så var det någon som hade kollat matchen helt enkelt bara. Och han bad att ta en bild. Oj, det är ändå stort. Ja. Alltså. Ja, det är ändå stort. Ja, kanske det är. Femte avgörande mot Schweiz som sagt. Hur nervös var du inför den matchen, om du nu var det? Hur hög var pulsen? Ja, alltså jo. Även fredagen var vi egentligen mer nervös, men då kändes det lite bättre från början. Men för då hade ju Marcus spelat också mot han Hüssler liksom, så han låg ju under liksom 2-0 i set och 4-1 och nästan 5-1 i tredje. Så då körde jag ju sprints på gymmet. Jag bara, han är ju klar om 2 minuter liksom. Så måste jag försöka vinna mot Laxonen. Och sen tog det ju 3 timmar till typ, eller något sådär. Och då gick jag ju nästan in med så här krampkänning på banan. Jag hade kollat hela matchen liksom. Var helt slut när jag gick in. Men sen på söndag då kollade jag knappt en boll. För då bara hade jag ställt in mig på att spela femte avgörande matchen liksom. Och... Så det kändes väl bättre, men spelet var inte bättre i början, då var det tajt liksom. Men sen blev det bättre desto längre matchen gick. Hur firade ni ens den seger? Blev det stökigt där i Schweiz? Nej. Vi käkade, alla skulle iväg tidigt. Jag tror, jag tog bil med Hedsberg och Jonas Svensson Bergvid typ klockan 6 på morgonen. Robban var väl 5 på morgonen till Sankt Petersburg, så det var väl bara middag där på hotellet med, och så kom alla från förbundet som hade varit där och kollat och stöttat, så käkade vi tillsammans med alla bara, och så var det sen gång. Kul, ja. Härligt. Och lämnar det vi skapat där och vi går vidare direkt här till Stockholm Open. Och då kan vi börja prata om startfältet som är väldigt starkt, skulle jag säga. 5 topp 20-spelare jag har kikat på Moskva och de har 0 topp 20-spelare och Antwerp har 3. Så ni ligger i topp där just under den veckan. Antar att du är rätt nöjd med det här, de här spelarna. Ja, jo, men det är absolut. Man, som alltid, jag tycker Stockholm Open har under väldigt många år haft ett väldigt starkt startfält. Vi försöker alltid ha en eller två topp 10-spelare och sen ytterligare 3-4 stycken till som ligger topp 20. Så blir det ju som alltid, man konkurrerar just den här veckan då mot Moskva och Antwerpen. Så man vill ju vara bättre än dem. Så att jag tycker... lyckats bra. Vi har den högst rankade spelaren som Isner då, som ligger där är han 11. Jag tror han ligger 9 på racet just nu. Så att då han är ju den högst rankade spelaren som spelar den här veckan. Den som ligger efteråt är ju Goffin och han spelar ju på hemmaplan såklart i Antwerpen. Så att så det är kul. Och sen om man kollar då på de två spelarna här i alla fall som har en riktigt bra chans att gå till slutspelet i London, då är det ju Fognini och Tsitsipas som har hyfsat bra chanser i alla fall. Och det vill vi alltid ha i Stockholm. De här spelarna som kommer hit och är taggade och riktigt sugna på att få in några rankingpoäng till för att få komma till London då. Och sen början av året också så har jag haft som mål att vi ska ha så många utav de yngre spelarna på Milano-racet. Av de spelarna upp till 21 år gamla. Och det känns också bra, det är nytt för tennispubliken i Stockholm att få se de här nya stora stjärnorna på väg upp. För de som följer ATP-touren vet ju
redan att de är, om man ser till Tsitsipas och Shapovalov, de är ganska stora redan. Men jag tror de kommer fortsätta att bli de nästa stora stjärnorna att ta över så småningom då efter Federer och Nadal och Djokovic. Så det tycker jag är jättekul att Stockholmspubliken, tennispubliken i Sverige får se dem för första gången. Så att, jag tror vi har fyra av de yngre spelarna på Milano-racet. Diminar där också. Ja. Väldigt bra i år. Ja, verkligen. Och det är alltid lite extra kul. Jag vet, när vi signade några av de här spelarna, det känns alltid lite extra kul när man har signat dem tidigt på året. För då är det ju, man hoppas ju att man har en magkänsla, att de har börjat året bra, att man känner att de här kommer att fortsätta och spela bra. Och Diminar gjorde vi klart med i slutet av maj. Och sen har han ju fortsatt att spela. Gjorde ju väldigt bra ifrån sig i Washington. Jag tror han var i final där. Spelade 7-5 i femte set i US Open mot Cilic. Och ligger runt 30 på racet. Så att, det är coolt med de här yngre spelarna nu som klättrar ganska snabbt. Vilken spelare blir du mest glad över att få in? Vilken var liksom den största jublet av de här som vi ser här? Jag skulle säga Shapovalov faktiskt. För han ville att skulle komma förra året redan. För han började redan visa i fjol att han var en ny stor stjärna på väg upp. Så att han har haft en dialog med hans agent och ganska lång tid, och från i början av året så kändes det inte som att han skulle med hans schema att han skulle spela den här veckan då. Men så att jag har varit envis och legat på där, och så att det känns riktigt kul. Så att han tillsammans med Tsitsipas ska jag säga, för att det är verkligen de två nya unga stjärnorna på väg upp. Och som ett Tsitsipas också, när det blev klart med honom i somras, så hade han ju en kanonvecka sen i var det Toronto eller Montreal? Toronto i final där mot Rafa, va? Ja, precis, och slog fyra topp 10 spelare. Just så att det är jag brinner lite extra för de här unga killarna på väg upp. Jakob, vem ser du fram emot se här? Shapovalov har vi sett några gånger, såg han i Madrid bland annat, och det är en fantastisk spelare. Sen kvalet också med Tomic och Gulbis, två väldigt sevärda spelare. Mm. Är väl spelare jag ser fram emot mest. Även Taylor Fritz gillar jag, hans forehand där. Oj, du drar fram hans namn här. Ja, alltså, jag tycker man glömmer han lite. Han kommer lite under radarn där. Han är ju fortfarande väldigt ung. Men han har inte nått lika stora framgångar som Tsitsipas och Shapovalov. Han har ändå potentialen. Och minst lika hög potential som de här spelarna. Så jag tycker man glömmer han lite där. Det känns som han har... Nu har han kommit igång faktiskt. Han är riktigt bra på gång. Jag håller med, för det är också en spelare, redan för två år sedan började han var han på väg upp, och ville att han skulle komma till Stockholm för två år sedan. Så, men nu tycker jag, nu verkligen har han tagit det lite extra steget, gjorde bra ifrån sig i US Open också, femsättare mot team i tredje omgången. Så att ja, men det känns som att han har en bra utveckling just nu. Mm. Det känns lite som ett startfält gjort för mig här. Många profilstarka spelare som kan skapa de här rubrikerna som vi är ute efter. Ja, det gillar vi i alla fall. Även det händer grejer. Även Ymerbröderna är faktiskt kul att se. Även Tsitsipas, Sock får vi inte heller glömma. Nej. Riktigt, får stoppa det med Sock. Han har, vet du många matcher han har vunnit i år? Inte många. Sex matcher har han vunnit i år, men en sevärd spelare, trots det. Ganska många poäng för Sara här, om man säger så. Han skulle kunna ryka ner till 200 om han inte körar i Paris och London, tror jag. Så anledningen för han att prestera bra här i Stockholm Open. Absolut, hoppas på det. Det är en sevärd spelare när han har spelat väldigt bra i Stockholm senaste åren också. Två finaler och en semi. Så att, jag hoppas han kommer igång. Det är en
kille som jag tror publiken gillar att titta på med, ja, med det, den forehanden och den serven. Han har haft fantastiska dubbelresultat i alla fall. Jag tror han ligger två eller trea på dubbelrankingen med vinst i Wimbledon och US Open. Så man hade väl kanske hoppats att det ibland kan ju vara så för en singelspelare när de går ner i en svacka i singeln, att men så spelar de dubbel samtidigt och så går det väldigt bra i dubbeln, att det ger lite energi och positiv känsla för att det ska släppa i singeln. Men det har det ju inte gjort än för honom. Nej. Och Jonathan, om du nu inte skulle få ett tredje wildcard här, så snackar lite om det senare återigen. Vem ser du fram emot att se i Kungliga? Ja, men alltså, jag vet inte, jag tycker väl kanske Diminari verkar rätt cool. Jag har inte sett han live heller. Han är ju så sjukt snabb också. Ser det liksom. Han är ju, ja, det känns typ som att han kan slå, han behöver inte slå så bra slag hela tiden för han hinner nästa boll ändå. Så det vore lite coolt att kanske kolla på honom. Okej, hur går tanken är just kring det tredje wildcardet? Jag vet att ni letar efter spelare som har potentiell chans att spela i London. Jag har kikat, det är väl Nishikori där som behöver lite pinnar. Dimitrov, Raonic tror jag, inte signade nästa vecka. Precis. Några ni kikar extra på kanske? Nej, men det är just det. Det är de spelarna som du nämner som jag har varit i kontakt med. Och ända sen, det blir ju ända från US Open när du ser när startfältet blir klart den mitten veckan av US Open, så har du ju, då pratar du ju med många utav spelarna och ända sen dess så då har ju några spelare där agenterna har sagt att håll ett wildcard i år för min spelare kommer att kunna vara intresserad beroende på hur det går. Då förra veckan i Peking och Tokyo och så att det kom någon förfrågan i slutet av förra vecka och även igår och idag nu då när första omgångarna i Shanghai har spelats. Så att det är de spelarna som du nämner så har jag haft kontakt med. Det är ingen som är klar ännu. Nej, det är ingenting. Vem är närmast då? Avslöjar i programmet. Nej, men det är ett par spelare som har chans på London som ligger. Jag kan säga, ja, än så länge Nishikori har jag inte pratat med sista dagen. Han ligger ju närmast till att behöva lite fler poäng. Men sen är det ett par spelare som ligger där 17-18 på racet ner till 20-21 där. Så att det är där det ligger just nu. Så att så vi får se. Det är alltid svårt. Sen kan det ju vara, du vet aldrig med spelare. Jag ska inte nämna vilken spelare i fjol det var, men det kan ju även vara så att en spelare som ligger topp 5 eller topp 6 åker ut tidigt nu i Shanghai eller förlorar i andra tredje omgång, så helt plötsligt så känner de att jag vill spela mer matcher. Så det är ju inte omöjligt att en högre rankad spelare som vill komma till Stockholm och spela lite mer matcher. Så att vi får se, men det kommer att bli klart. Det blir det ju, det vet vi närmsta par dagarna. Och vi vänder lite på frågan där. Det är ingen som har dragit sig ur, antar jag. Fognini har väl haft lite skadeproblem. Ja. Drog sig ur här i Shanghai, va? Ja, men precis. Jag hade kontakt med hans agent i morse faktiskt för att stämma av det senaste. Och det ska vara lugnt. Det var mer en stukning. Så att han ska vara okej. Okay. Det ska han vara. Och Isner, han kommer in. Han ska landa tisdag morgon. Han har precis blivit pappa. Så att han kommer väl att vara taggad nu. Det har varit planen sen lång tid tillbaka. Han visste ju att barnet skulle komma vid den här tidpunkten och att han inte skulle spela i Asien. Så att han ville verkligen börja i Stockholm. Så att han kommer in ganska sent, kommer han ju att göra. Så att det är lite jetlag där. Så vi får se hur han hanterar det. Första matchen, kommer in och lirar onsdag kväll eller torsdag kväll. Ja, då är man där. Eller Jakob? Absolut.
Och biljettförsäljningen då, hur ser den ut i år? Kan du dra några siffror här kanske? Jag ska inte dra specifika siffror, men väldigt bra. Den ligger cirka 25-30% jämfört mot i fjol. Så att, vi är jättenöjda. Det är om man tittar till de dagar som är populärast, så är det ju först faktiskt det är lördagen, semifinaldagen. Det är den som bokas upp snabbast. Så att den är ju i stort sett slutsåld, har varit sedan ett par veckor tillbaks. Och sen i fallande ordning är det söndagen kommer tvåa och sen fredagen. Sen har vi ju väldigt mycket biljetter till våra sponsorer, för våra tunga företagsdagar är ju onsdagen, torsdagen, de tyngsta, och sen även fredagen. Så att, väldigt bra. Jag tycker vi har gjort ett bra jobb med marknadsföringen av tävlingen i år. Gått i många, kanske haft ännu mer annonssamarbeten, fler mediepartners än tidigare. Och varit lite noggrannare med i vilken tid man ska gå i de olika mediekanalerna. Och så lite bättre, lite mer skräddarsydda biljetterbjudanden också till klubbar och familjer och sådär. Alltså lite mer genomtänkt, så att det är bra. Jag hoppas på att vi fyller kungar där hela veckan. Ja. Vi ska inte glömma snacka om bröderna Ymer. De har ju varsitt wildcard där i huvudturneringen. Hur mycket skulle du säga att deras betydelse i tävlingen betyder för att kanske locka ännu mer publik om det skulle kunna gå bra för dem? Vi minns ju när de vann dubben. Då var det ju väldigt festligt sådär. Och... Mm. Absolut. Hur mycket drar de publik skulle du säga? Jo, men de drar jättemycket. Det är svenskar överlag i våra tävlingar i Båstad och Stockholm. Så det är förutom de största stjärnorna på touren och de intressanta profilerna, så vill ju tennispubliken se våra svenskar. Se svenskar vinna och spela. Det är ju det som får publikerna extra engagerad. Så att... om man ser till Elias så mycket senaste åren, så det betyder ju jättemycket när de vinner matcher. Det blir ju då, stämningen går ju upp en nivå till. Det gör det ju verkligen. Och du ser till media under veckan, så fort en svensk vinner en match eller kanske... Ja, så länge de är med. Det är, om man ser då till för 2 år sedan när de vann dubben, då var de ju med hela veckan. Så att då blir det ju, det skrivs ju verkligen mer ifrån. Det blir ju ett större, ännu större intresse. Och det var ju magiskt för 2 år sedan när de gick och vann dubben. Jag kommer ihåg att jag satt då från första boll på dubbelfinalen, och redan efter andra gamet så var fotstampet igång. Och det är coolt igen. Direkt liksom på söndagen i dubben. Så att det är ju det man vill ha och önskar, att liksom det här atmosfären går upp till en ny nivå som det blir när du har svenskar som spelar. Kommer de bli det dubbel i år? Vet du? Det är något snack om det. Listan har inte kommit ut ännu kring dubben, men nej, precis. Nej, det är inte bestämt än. Faktiskt. Så att de båda wildcarden i dubbel är inte bestämda än, officiellt. Så att... För helt enkelt se och vänta. Ja, absolut. Ser man. Och jag tror vi ska ta fram kvalfältet till tävlingen innan vi går vidare här. Vi har snackat lite, du har snackat lite om Tomic och Gulbis, och det är ju Beneteau, ser vi också, Michael Moe, som har gått väldigt bra på Challenger-touren. Det är ju ännu en anledning för folket att komma ner till söndag när kvalet börjar. Absolut, det är det verkligen. Det är, jag tror sista spelaren in i huvudtävlingen var rankad 77, om jag minns rätt. Och sen, så att det är en ganska, eller katten brukar ligga där på den här tävlingen runt 70, 75, 80 där. Så att det är ungefär som det brukar vara. Men sen med det halverade kvalet sen i fjol, det där ett 16 kval, så då är det väldigt, väldigt bra spelare som är här. Så att jag tycker verkligen man ska gå, tyvärr så går det ut lite grann då man ser till
till tidigare där du hade möjlighet att se fler svenskar över kvalhelgen. Det är det man tappar tyvärr. Som det var i tidigare år där du hade möjligheten att se fler svenskar. Du hade då 4 wildcards istället för 2 wildcards och kanske lite fler svenskar som gick in på sin ranking. Nu när du tittar på rankingen, den sista in i kvalet ligger 185. Så att det är jäkligt tufft där och med Tomic där som är på väg tillbaka nu som han precis en ATP-titel. Också, så att de svenskar som får wildcard har det ju verkligen tufft. Det blir ett förkval där i Salk, va? Jag tror det är 12 spelare som ger upp om 2 platser till de här vesarna i kvalet. Har det varit så många spelare tidigare i ett förkval, just att det är 12 spelare? Nej, jag tror inte det. För tidigare så... har det väl i alla fall varit en spelare som har varit vald till kvalveset från början. Men nu väljer man att spela om båda. Så att då, nu är det en större turnering. Är det. Så att, det blir spännande vilka det blir. Det är mer tennis för folket. Ja, men absolut. Det tycker jag man ska åka till Salk och kolla. Kul. Och Jonathan, hur mycket snackar man om just Stockholm Open bland spelarna? Hur mycket ser man fram emot att lira varje år? Är det höjdpunkten på året skulle du säga? Alltså, jag har inte spelat de senaste åren så för mig har det inte varit någon höjdpunkt. Men för de som har spelat vet jag att då är det ju höjdpunkt. Alltså, absolut. Både Båstad och Stockholm. Alltså, att spela ATP är ju skitcoolt. Så, ja, tycker jag. Verkligen. De här 16 kvalen, såklart du tycker det är en nackdel, men tycker du det är en nackdel för hela rörelsen? Eller vad tycker du om det nya sättet att spela kval på? Alltså jag vet faktiskt inte riktigt. Alltså, jag har ju som sagt inte spelat sådana. Så det hade ju varit annorlunda om jag hade spelat och legat runt 150 där någonstans. Då hade jag ju känt av skillnaden kanske. Men... alltså de har väl ändrat av en anledning och hoppas att det funkar bra. Yes. Och ska vi lämna Stockholm Open kanske för en stund? Ja, absolut. Och ska vi kika lite på svenska resultat här? Har vi svenskar ute som har lirat. Där ser vi lite resultat från vår favoritapp Resultina. Det är Jeppe Johansson Holm. Jag tror han vann idag också, va, i Spanien där, Futures. Susanne Selik vann också idag, så hon är andra omgången där. Börjar klättra, ligger runt 800 där på ranken. Börjar klättra, börjar ta fart i efter hennes skadeavbrott. Alltså riktigt kul att se. Spelar i Nigeria måste vi ändå nämna. Ja. Lucas Renardi också där. Har du lirat där borta din karriär i Nigeria? Någon Futures-tävling? Nej, faktiskt inte. Afrika har inte varit flackade runt väldigt mycket. Där Futures och Challengers. Men Afrika lite. Bara spelat Marocko. Casablanca. Det ser man. Ja. Fin stad. Men. Casablanca? Ja. Inte? Ja. Det är alltid... Jag är halvmarokan, så jag måste göra lite reklam här för Casablanca. Ja, men precis. Nej då. Det är vad är det fel på Casablanca? Måste jag ställa frågan då? Nej, men jag ska inte alls säga något fel om eller något dåligt om Casablanca. Jag har inte sett tillräckligt. Det är sant, vissa ställen eller vissa tävlingar som man har varit på så är det ändå... ibland hann man se lite mer i vissa städer beroende på hur det gick. Och Casablanca blev det ganska mycket... hotellet och ut till klubben. Det blev besök på någon marknad och moské och sådär. Men nej, jag har inte sett tillräckligt av den staden. Åka tillbaka. Lite fler stat, Miriam Björklund där närmar sig topp 400 för första gången i karriären. Gör en väldigt fin vecka i Portugal. Absolut, jag slog väl någon sidaspelare där i första gången, vad jag kommer ihåg i alla fall. Så det ser riktigt bra ut för Miriam som tycker om sitt nya team här med Pim och så vidare. Kul. Hon var med i stort reportage i Dagens Industri också i veckan här. Så kul med Björklund som även media verkar gilla. Kan lyfta svensk damtennis ytterligare kanske. Ambassadör för Uniqlo också. Ja, jag vet inte vad det är. Jag vet inte vad det är för någonting riktigt. Jag har aldrig talat om det förrän jag såg reklamfilm med henne. Kanske inte... Federer har ju skrivit ett väldigt...
lukrativt sponsoravtal. Ja, ja, just det. Den japanska... Jag tror Japan motsvarigheten till H&M, va? Uniqlo. Mm. Det var faktiskt min före detta rumskompis som gjorde den dealen. Oj, med Federer? Ja. Ja, det ser man. Mm. Man mycket pengar inblandat. Ja. Det är, jag pluggade på Pepperdine i 4 år och var då rumskompis med en japan som spelade på laget också, Hide Sakamoto, och han jobbar för Uniqlo då sen många år tillbaks och har tagit hand om Nishikori och Djokovic, så att tar hand om Uniqlo-spelarna och är väldigt involverad i de dealerna då. Så att, men han har inte gett mig så mycket inside information om just Federer-dealen, men det är lite kul i alla fall. En väldigt bra kompis till mig som jobbar med de spelarna. Coolt, coolt. Och så ser vi också ditt namn där, Jonathan. Det är i Falun där semifinalen. Tight match där mot finländaren Niklas Sandgren. Ja, förutom tiebreaket. Resten var jämnt. Vad händer där i tiebreaket? Nej, men dålig start egentligen. 0-1 han sur, sen jag tror unforced dubbelfel. 2 bra servar, 0-5 kört. Tyvärr. Mm. Gick vi till finalen, va? Finländaren. Eller han förlorade finalen, menar jag. Ja. Mot en annan finne. Finland tar över här kanske. Ja, bra. Alexander Viktorovic ska vi prata om. Och nu veckans svensk ska vi nämna. Och vi har också en hälsning från Viktorovic. Titta här. Hej, hej. Alexander Viktorovic här från Antalya i Turkiet. Sitter på min balkong och njuter av min vilodag. Precis klar med första veckan. Det blev final i både singel och dubbel. Och det har väl känts bra, skulle jag säga. Det är alltid kul att nå sina första finaler. Jag har inte direkt varit i närheten tidigare, men jag skulle väl säga att det är tack vare de tuffa träningsveckorna vi har haft i Stockholm, KLTK, min bas. Innan nu har jag tränat mycket tennis, väldigt mycket fys, och sen skulle jag väl också säga att det är tack vare att vi har fått några dagar här på banorna innan tävlingen, så vi har liksom fått komma in, fått känna på banorna, värmen, bollarna och sådär. Så det har varit väldigt skönt. Bra stöttning från svenska laget och vi har det väldigt roligt här. Det som väntar nu är såklart en till vecka. Jag börjar redan i övermorgon, så idag vilar jag. Och sen framöver så har vi 2 stycken seniortävlingar till, 15 000 i Stockholm, Näsby Park och Danderyd. Efter det så är det elitserien, då spelar jag för KLTK. Och sen får vi väl se om det blir vintertorer eller ITF, det är inte riktigt planerat. Men jag fortsätter att röra mig framåt och försöka klättra på rankingen, eller först och främst få en ranking. Men samla poäng och sådär, och sen utveckla många delar i mitt spel samt med min fysik. Så det är det som väntar. Ja, en väldigt fin vecka där. Viktorovic, veckans svensk alltså. Klassen på tävlingen var väl inte jättehög, men att gå in och vinna de här matcherna gör ju så mycket för självförtroendet. Och efter hon har haft något tungt år här, så är det jättekul att se att det börjar ta sig. Hon har ju rensat på JSM och så vidare tidigare, men haft, som jag sa, något tungt år här, så det är kul att hon börjar visa form här nu igen. Vet hon, har gjort lite justering i sitt spel och så vidare. Hon har spelat väldigt flakt innan, men nu försöker hon få lite mer spin på bollen. Så det är kul att se att det är utdelning. Bara 17 år gammal också? Mm, född 00. Så... För din klubb? Ja, Jönköping börjar ta över även tennisgatan numera. Efter några väldigt, väldigt tunga år. Så det är kul att se att Tabergsdalen här börjar flytta fram sina positioner. Vi har någonting bra där i Tabergsdalen. Både hon och Milisevic var klara som... Och ett väldigt fina resultat. Ja. Men juniorer. Precis, får se. Vad är hemligheten? Det som är involverad lite i klubben. Kanske ligger något i vattnet eller några hamnar, jag vet inte. Nej, faktiskt. Det är nog en hårt arbetande klubb. Men det kanske är mycket slump också. Det brukar väl vara så. Att rätt spelare föds på rätt plats. Ja, Viktorovic. Kul, når sin första ITF-final. Och vi ska också kika på din säsong, Jonathan. Jag tror vi har en grafik bild där. Får du summera 2018 lite här?
började spela ganska sent varje på året. Jo, jag hade lite problem med mitt knä. Eller lite. Det var väl rätt kört ett tag. Så jag kunde inte spela. Och vad är den första då? Just det. Längst ner där, va? Ja, just det. Ja, det blev liksom två. Just det. Nej, men första där var Italien. Och jag hade tränat i Spanien innan. I Alicante. Jag får lite hjälp vissa veckor av Pedro Rico. Som har gått på Pepperdine också, faktiskt. Och coachade Kasper innan, så jag har fått lite kontakt där. Så jag tränade där, åkte, hade jag kört mest rehab egentligen. Och lite, eller rätt mycket terapi för mitt knä. Att det skulle bli bra så att jag skulle kunna spela. Så där var väl liksom, lite första testet. Från mot han Jack Alone då. Runt 500 tror jag. Sen andra veckan så vann jag en match, sen skadade jag ryggen faktiskt i direkt egentligen. För jag kände väl lite innan matchen, efter min första match, att höfterna var lite så här stela. Och, för det var ju december innan var väl senaste matchen. Men så jag var tvungen att ge upp där tyvärr. Fick en låsning i hela ryggen helt enkelt. Sen fick jag ett VC där till i Båstad Challenger. Oliveira, han var lite för bra. Med min form där i alla fall. Tampere, ja, 7-6 avgörande där, hade 2-3 matchbollar. Så det var väl lite tung, men där kände jag väl att det spelet kändes lite bättre i alla fall. För Durasovic är ju ganska bra, han ligger väl runt 300-400 tror jag. Spelar i Sopot där, va? Polens motsvarighet till Båstad. Ja, just det. Ja, det är ett fint ställe. Ja, det är fint. Fina Casablanca kanske. Ja, alltså det blev mest hotellrummet där faktiskt, för det regnade egentligen hela tiden, så spelade ju på lerbanor nästan, och det var riktigt svårt att både träna, och matchbanorna var knappt igång när vissa matcher spelades. Då var det liksom nästan lite farligt och linjerna gick upp och sådär. Men ja, han fransmannen, han blåser ju på allting. Står på baslinjen och bara vråldrar egentligen. Och han spelade riktigt bra den veckan faktiskt. Jag tror han gick till semifinal och förlorade mot Lorenzi. Så jag kände väl i den matchen att han var too good liksom den dagen. Vi ser att du började ganska sent här som sagt. Men minns att du spelade in på december, va, förra året? Jo, ja, en tävling i december. Qatar, va? Ja, precis. En tävling där. Var det där du skadade dig? Nej, jag var faktiskt i Miami och tränade. Jag blev bjuden av Monfils och tränade med honom. Och i Crandon Park där. Så vi tränade skitbra egentligen. Men problemet var att jag hade inte riktigt fått så mycket vila och fysträning efter serien och Qatar. Så det blev liksom rakt in på tennis med Gael och Fognini och de där killarna som var där. Liksom. Så och de hade ju kört deras fys innan. Många berömda videos där från Monfisten. Vilket buttsup! Ja, var det där som skadade? Ringa efter ödlor och vet, så här, när man torskar. Jag fick spela liksom, de skulle ju till Australien spela bäst av fem. Så jag spelar liksom 5-6 set varje dag med de här. Liksom 3 set med Gael och sen 3 set med Kesmanovic. Och så 2 set med några andra. Alltså det, liksom, det blev för mycket tennis och ingen fys egentligen. Och så kan man inte komma dit och säga, nej men du... Jag ska vila nu i eftermiddag, så du får träna med Micke istället. Liksom. Så tyvärr så åkte jag till Naples i första veckan i januari, och då var det liksom... Jag vilade väl en vecka, jag hade lite tid, så tänkte jag, men jag gör ett försök som jag ändå är här nu, men tyvärr var det bara att åka hem. Alltså. Så jag kände väl egentligen, alltså när jag började spela, att mina ben var liksom inte, alltså jag tappade all muskler i benen när jag började. För jag hade inte kunnat köra riktigt förutom lite rehab för att jag skulle kunna spela tennis. Så jag kände mig liksom inför varje match egentligen, fram till kanske Italien här, att det var liksom, jag var riktigt trött i benen, mjölksyra hela tiden, och det var skittufft att gå in på en match och känna så. Ja, nu måste jag spela, försöker jag hålla mig till korta dueller, annars kommer jag bli helt trött i benen. Men så var det en vecka där i Finland, det var väl inte jättebra vecka där. Så åkte jag till Cordenon, spelade kvalet där samma vecka på helgen. Då slog jag två bra spelare.
relativt bra. De Grenier är väl 350 eller något sådär tror jag. Och det Bruvni är kanske 400-500 eller har jag. Sådär. Och så Kouakoua låg ju typ 800-900, men han har ju varit topp 200 tror jag, varit skadad. Och han gick ju långt i den tävlingen också. Så det var faktiskt, där började spelet kännas lite bättre. Sen blev det något litet avbrott där, lite några veckor. Så åkte jag i alla fall till Italien, spelade en 25a. Kvart torsk där mot han som vann tävlingen. Hade väl en setboll i andra set. Två kanske till och med. Men ja, det gick tyvärr inte. Och sen DC där då. Och då började väl benen kännas bättre egentligen. Kände mig lite starkare. Och jag tror Johan kände väl det under veckan också när vi tränade. Att jag orkade springa och spela liksom 3-4 timmar varje dag i sträck. Och orkade köra utan att få ont eller bli trött och sådär. Så det var ju kanske lite vändningen där, alltså det fysiska och även att spelet kändes lite bättre. Jag hade väl sett boll mot Laxonen och var väl nära i första set. Men han ligger ju runt 100 så han var tyvärr lite för bra. Jag tänkte fråga där, vad känner du att det är någonting som skiljer där när du möter en spelare som ligger just runt 100 i världen? Ja, men alltså, inte för att vara liksom så här stöddig på något sätt, men alltså de som är bakom 400, de är inte så himla bra som jag trodde för kanske 2-3 år sedan. Så nu har jag väl liksom kommit in i det mer och mognat, och nu när jag spelar mot vem jag än möter egentligen känner jag väl att jag har en chans. Kände jag väl mot Laxren också. Det var väl att han höll nivån längre under, alltså samma nivå under hela matchen, och kanske höjde sig lite såklart när han vinner första set, kan spela ut ännu mer, men det är ju liksom vara stark i benen, orka i pulsen och spela varje poäng, för desto bättre spelare man möter, desto inte långsammare, men desto mer kontrollerat spelare, så liksom de spelar ju väldigt, det är inte så mycket risker som om man möter kanske, ska vi se, ja, Durasovic kanske, som går på ännu mer. Oliveira och Laxonen och Kouakoua, de är ju de spelarna med högst ranken. De spelar ju mest säkert, så att säga. Och det känns väl som att jag börjar hitta lite det spelet också. Sen kan jag ju växla med och slå upp med forehanden. Men sen så inomhus där då, i de svenska, så ja, 7-5 avgörande mot Marcus. Så hade 40-0 vid 5 lika där till 6-5, så jag var väl liksom på väg till bänken för att försöka breaka honom, och så helt plötsligt bara slår man ut en forehand som bit, en volley som bit, sen ett dubbelfel och så var det ja, break helt enkelt. Och så lite knackig inledning där i Falun då. Började få lite känningar i knät veckan innan Good to Great Future i vänsterknät den här gången. Så har väl varit lite orolig för det, därför jag inte spelar förkvalet till Stockholm Open heller, för jag har en inbokad fysio som börjar nu på lördag då. Men då låg vi lite under tävlingen, spelade med piller liksom hela Falun, hela Good to Great, så det känns, alltså jag var inte riktigt, känns lite tungt mentalt om man säger så, men nu, det är inte så farligt som jag trodde det skulle kunna bli med knät. Mm. Vilken seger är du mest stolt över? Ratt eller Marcus Eriksson? Det skiljer en del ranking mellan dem med Davis Cup 1 och Davis Cup på 5:e avgörande. Ja, okej. Okay. Ja, just det. Nej, det var väl Davis Cup då skulle jag väl säga. För Erat, jag tror han har väl legat också högt. Sen har han väl slutat något år. Men jag tror han har legat 200 eller? Något 300 eller någonting. 300 kanske, ja. Okej. Och sen Caruana har väl legat topp 400 i alla fall. Och Marcus 280. Så liksom, jag tyckte Erat spelade minst lika bra som alla andra. Sen att vi båda ligger så dåligt rankade, det är väl att vi inte spelat någonting egentligen. Men ja, så har väl mitt år sett ut här. Intressant. Och hoppas det blir fler matcher nästa år. Ja, det hoppas jag verkligen. Det kan väl inte bli mindre. Då skulle det vara riktigt illa.
Och ja, tack för det, Jonathan. Vi ska gå vidare till tittarfrågorna. Och vi har fått in en hel del tittarfrågor via våra sociala medier till båda er. Och tänker vi köra varannan här. Vi börjar med dig, Jonathan. Vad krävs för att du ska ta nästa steg och komma upp på topp 500? Nej, egentligen ingenting. Bara att jag ska vara skadefri. Det är väl bara det. Du har väl varit där och snuddat, va, med din högsta ranking innan? Var ja, då spelar väl bara okej eller bra i 5 månader. Sen innan det var det väl inte jättebra. Började faktiskt med en ny tränare, med min italienare då, Luca på GTG. Och då ändrade jag faktiskt spelet början av förra året. Backa bak och liksom testa och slå innanför linjerna lite. Och ändrade lite mitt spel liksom. Och det tycker jag funkat ganska bra liksom. Så ja. Lite. Och Simon, saknar du Toren något? Absolut, det gör jag. Speciellt, jag reser ju lite grann i jobbet i vissa tidpunkter när man behöver ut och träffa agenterna och spelarna lite grann, och då blir det ju extra, blir man sig extra påmind om ja, hur det var att vara ute och spela. Så att absolut, det gör jag. Det var ganska jobbigt i inte bara i några månader, utan jag skulle säga 3-4 år faktiskt. Så det är tufft att sluta där. För det är så otroligt stor omställning där du har gått ifrån att dels du har levt på din hobby som du ville. Man ville bli tennisproffs redan när man var liten, och sen blir det förverkligat och man gör det under en... Ja, jag gjorde det fram tills jag var 37 då. Så att, och den omställningen att sluta med det och sen gå till hitta någonting annat som ska vara helst lika kul, det är inte så lätt. Och sen livsstilen, att vara ute och resa mycket och... ATP-touren är ju, ja, framförallt när det går bra, så då känns det ju som världens bästa jobb. Och det är en rolig livsstil och du träffar dina kollegor, kommer ifrån hela världen. Så att det är klart att jag saknar det. Fast nu har jag kommit in, det var ju ändå jag slutade Swedish Open 2011. Var ju min sista tävling, och nu har det gått några år, så att nu har man anpassat sig och kommit in i en annan fas i livet också. Så att jag har ju två små barn också som är det bästa som finns. Så att, det är, men absolut, jag saknar, och det finns ingenting nu i vardagen i det jobbet som man har som är svårt att jämföra mot att gå in och vinna en match, eller att åka iväg och vinna en tävling. Den direkta adrenalinkicken och bekräftelsen på att du är bra på någonting. Den är ju svårare att hitta i vardagen. Så. Går den att hitta, tänkte jag precis fråga. Vet att många spelare pratar om just den adrenalinkicken. Att den, ja. Men det är svårt att hitta. På, ja, den är väldigt svår att hitta. För det går ju inte att jämföra mot ett vanligt jobb. Här har du... Du spelar inför publik, du tar ut dig fysiskt, och att vinna då en match eller en titel, nej, det går inte. Men inte för mig i alla fall. När du signade Shapovalov, var det lite... Ja, men det är lite... Var det command då? Command i skrivbordet. Ja, men precis. Jo, men absolut. Det är ju ganska... Jag är ju jätteglad att jag får fortsätta att jobba med tennisen. Men mer affärssidan utav det, med att driva ett evenemang och att driva ett evenemang som går bra och få hit ett så bra startfält som det bara går. Så att, det tycker jag är fantastiskt kul när man åker till US Open nu och träffar agenterna och fortsätta att jobba med tennisen. Så att, det tycker jag. Och så... Det är,
Du kan alltid, du ska alltid ha lite flyt när du jobbar med ett startfält också. Du kan ju bara gå på din magkänsla och vilka spelare som ska fortsätta att gå bra efter att man har signat dem. Så att det är väl ganska nära faktiskt när du signar en riktigt lovande och sen att de fortsätter att gå bra fram till tävlingen. Känns som ditt liv är helt okej i alla fall ändå. Ja, absolut. Nej, men jag, som sagt, jag tycker det är otroligt kul att jobba med det här evenemanget och få fortsätta att jobba med tennisen. Så. Men nej, att hitta eufori som du upplevde som ibland när du spelade Davis Cup till exempel och för laget och vinna för laget eller vinna en titel hela... Den är svår att hitta. Tänker med det. Jonathan, nästa fråga. Hur finansierar du din tennissatsning? Ja, det är inte genom prispengar än i alla fall. Men jag har lite sponsorstöd från Sektor Alarm. Och sen mina föräldrar såklart. Förbundet lite. Solna, elitseriespel om jag spelar några matcher. Tyska ligan, blev inget i år då för knät, men det är väl det. Hur ser förbundets stöd ut egentligen? De har gett lite olika former, men det är väl mest att man får en summa och så behöver man redovisa. Och så. Är det baserat på resultat eller hur bestämmer de? Jag tror det är ranking baserat. Så om du ligger 800 får en som om du ligger 500, lite sådär tror jag. Snackade med Linus Frost tidigare, han sa att han brukar mejla ut i företag så här, med lite konkreta erbjudanden om sponsorer och sådär. Okay. Gör du samma sak? Mailar företagen? Nej, det är kanske min pappa som gör det i så fall, min agent. Härligt, härligt. Och ja, Simon, går det att få topp 20-spel till tävlingen utan att de får då pengar i förväg till Stockholm Open då? Ja, nej, egentligen inte. Det är topp 20 och även ja, beroende på vissa spelare topp 30. Men nej, du behöver en budget, garantipengar för att få topp 20 spelare till tävlingen. Absolut. Det är ändå... tennisen måste man komma ihåg att det finns olika rankingar, men ATP-touren och tennisen som storlek i världen så är det femte största sporten. Så att de här spelarna som kommer och spelar i Stockholm, de ligger topp 20 i en så stor sport, så det är klart att de ska ha garantipengar. Får man fråga vad siffrorna ligger på, eller är det sekretessbelagt? Ja, men det är ingenting jag går in på direkt. Ni faktiskt. Visste inte det. Jag var tvungen att fråga. Ja. Sen så, det som har betydelse om man ser till alla 250-tävlingar, det är ju drygt 40 250s under året. Och beroende på hur attraktiv tävlingen ligger i kalendern så har det ju en betydelse för kanske hur mycket vilken budget du behöver. Om du ser till tävlingarna i Australien som ligger precis innan Australian Open, då ska ju spelarna dit ändå och spela. Så att då där kanske du inte behöver locka med lika mycket pengar mot om du i jämförelse mot andra veckor beroende på var det ligger i kalendern så. Yes, yes. Och Jonathan då, nästa fråga. Vart ser du dig själv om 5 år? Om 5 år? Du är ju 28. Topp 50 i världen, hoppas jag. Det låter rimligt. Det var samma målsättning som du hade på det lilla Sportspegeln-klippet. De SVT rullade fram här. Ja, just det. Jag kommer faktiskt ihåg när det sändes. De skrev Rasmus Karlsson, men det var ju Gustav Hont. Ja. Nej, det är riktigt obskyrt av SVT. Det är som vanligt inne och klaga på. Ja, vi har klagat mycket på SVT, med all rätt. Mm. Deras tennis. Bra klipp var det ändå. Ja, det var riktigt kul att se. Hur många gånger har du sett det?
Jag såg det kanske två gånger när det kom ut och så en gång nu. Just att Hansson, det är han som missar smashen där va? Ja. Ja, det kan inte vara allt för nöjd med alltså. Nej. Rasmus Karlsson, Gustav Hansson, det är inte ens lik. Nej. Men jag vill lämna det kanske. Och Simon då? Kyle Edmund och Stan Wawrinka har ju svenska coacher. Borde öka chansen att få se dem i Sverige på hemmaplan, men det verkar inte så. Har du pratat med coacherna, Nordman och Fidde? Det har jag absolut gjort. Så att, ja, men både och. I år följde jag inte på plats av lite olika anledningar. Men absolut, det ska hjälpa en del. Jag vet att både Fidde och Magnus gärna hade sett att spelarna kom och spelade i Stockholm nästa vecka. I slutändan så i Kyle Edmunds fall i år, varför han inte spelade Stockholm, det var för en deal som gjordes i Antwerpen redan i fjol, en tvåårsdeal. Och sen med Stan då i år så har det ju varit, i slutändan handlar det ju mycket om att schemat ska kännas helt perfekt för honom nu i hans comeback, att komma tillbaks. Så att det är mycket som spelar in, men det är definitivt en fördel att ha svenska coacher, men det är inte alltid att det faller ut rätt. Har du någon fråga, Jakob, som du flikar in här? Nej, jag tycker du sköter jättebra. Jag tycker det. Tack. Patrik Ragen där, vår... ska inte säga yes, det känns fel. Han har ju ändå varit här med programmet många gånger. Skickade in väldigt många frågor. Så tack till det, Patrik Ragen. Tack också för att ni svarade på frågorna. Vi ska gå vidare nu till vårt sista segment i programmet. Det kan du. Veckans mest obskyra. Kommer här. Veckans mest obskyra har vi i varje program, och den här gången så är det Fernando Verdasco som har skämt ut sig ganska rejält. Inga roliga scener. Nej. Var det verkligen inte. Jag tror vi har en, har vi en, där har vi Giffen när han, ja, obskyrt beteende mot bollkallen. Ja, det här ser man inte så ofta. Han gör ju så gott han kan också, jag vet inte vad, men det gick inte så bra för honom, och han var väl på sitt humör som man kan vara gång på gång, spanjoren. Så nej, det är väldigt tur att man får se det. Man får se väl detta väldigt få gånger, men ibland kommer jag har det sett i alla fall. Nej, inte Verdasco, inte väldigt många, väldigt få spelare övrigt också, så nej, det är tråkigt att se. Fått mycket kritik på Twitter, med all rätt. Simon, om det här skulle ske i Stockholm Open, tror inte det och hoppas inte det, men skulle ni då ta ett snack här med spelaren efterhand och säga, hörru, det är inte okej? Ja, vi, inte jag personligen, men ATP gör ju det, absolut, med de som är på plats ifrån ATP, det är definitivt, för det är de som hanterar dem när sådana här saker händer, så att då blir det ju åtgärder. Så att det här är ju tyvärr inte alls kul att se. Det är bollkallarna gör ju alltid så gott de kan. Så att där gick det lite fel, och det tror jag. Det där ångrar han nog djupt. Det är när man är mitt uppe i en match och saker och ting går inte som man vill, så men då är det lätt hänt. Eller lätt hänt kanske det inte är, men det är ju inte. Du har inte gjort det i alla fall. Nej, det hade jag väl inte. Jag gjorde det aldrig under min karriär i alla fall, så att det kan jag stå för att jag inte skulle göra. Han bett om ursäkt? Nej, jag har inte sett en ursäkt, och kanske mest obskyr var att han blockade det här Twitterkontot som la upp den här giffen. Här ser vi då att han ska ha blockat Double Faults konto där. Inte så smart kanske. Jag vet inte, hur är han att ha kontakt med Verdasco? Du har inte så mycket kontakt med just honom, men hur är han att jobba med? För du har väl träffat på honom ett antal gånger, både under karriären och efter. Ja, absolut. Nej, men jag har inte haft... han är ju en, jag tycker han är en bra... Han är ju inte känd för att uppföra sig dåligt på banan. Så att jag tycker han absolut är en bra tennisambassadör rent generellt. Och
Sen såklart han har spelat i Båstad och Stockholm under många år, så att vi har ju tagit väl om hand om honom, så att, och där då försöker ju spelarna lite extra också såklart att uppskatta att vi vill att de ska komma. Så att det är nog kanske, ja, som mycket, det beror på vem man är, hur man blir bemött, så är det väl tyvärr. Tänker du kring det här, Jonathan? Ja, det var väl inte jättesnyggt gjort, men som Simon sa, alltså jag fattar ju att det kan brinna till, och sen ibland gör man väl att man visar det på fel sätt liksom. Mm. Och sen, ja, det är klart att han mår dåligt över det där. Men, eller hoppas i alla fall. Kanske får ställa frågan till han i Stockholm Open, innan vad var det som hände? Nej, om man inte rymmer då. Rymmer? Ja. Nej, det tror jag inte. Ja, det var allt för idag. Peace, vi tackar Jonathan och Simon för att ni kom. Tack själv. Tack för att vi fick vara här. All lycka med Stockholm Open. Tack så mycket. Jag kommer lära rätt mycket. Du är där också, hoppas jag. Absolut. Om du går med plugget. Får se. Jonathan kanske är där också. Ja. Spelar eller kollar, vem vet. Ja, något av dem. Något av dem, det får vi hoppas. Vi är tillbaka om 2 veckor på tisdag, och så hörs vi framöver. Tja!